Hej och välkommen till den här genomgången av NOG. Den här NOG bjuder på en del intressanta uppgifter. Bland annat en uppgift där jag gjorde fel när jag förberedde mig för detta prov. Uppgift 23. I ett rakt cykelställ står fyra enfärgade cyklar. Cyklarna har olika färg och de tillhör olika personer. Ellas cykel står längst till höger. Vilken färg har Ellas cykel? Den här typen av uppgifter är med på nästan varje prov. Det som skiljer ut den här uppgiften från de andra är att det är fyra stycken föremål som ska ordnas. Då kan jag inte ta till mitt standardsätt att lösa uppgifterna på, nämligen att jag räknar upp alla möjliga kombinationer och sedan bara stryker vad som inte fungerar med de olika villkoren. Med fyra olika objekt, fyra cyklar här, finns det 24 kombinationer och det är för mycket för mig. Jag får alltså då analysera uppgiften på det mer traditionella sättet. Jag täcker för information nummer 2. Så. Och jag försöker då minnas information 0 som jag säger, det som står i ingressen, nämligen att Ellas cykel står längst till höger. Den röda cykeln står bredvid den gröna cykeln. Den vita cykeln står bredvid den röda cykeln. Den röda cykeln är alltså väldigt viktig och den har två stycken grannar. Det finns alltså en trippel någonstans i den här gruppen där vi har röd i mitten och så säger jag då att vi har en vit vid den sidan om den och då en grön. Alternativt, och jag vet inte vad det är, så är en grön, röd och vit cykel. Så har jag en fjärde cykel. Och då har jag steglat på informationen 2. Och där står att den cykeln är blå. Så då kan jag använda bokstaven blå för den fjärde okända cykeln. Den cykeln, den kan stå till vänster här. Eller stå till höger. För de här tre hänger ihop. Likadant här. Så det kan vara så där. Det är en möjlig lösning. Det kan också vara VRG och så blå sist. I nästa variant så skriver jag blå längst till vänster eller blå längst till höger. Det här är fyra stycken lösningar som stämmer med villkoren i information 1. Jag kan alltså inte lösa uppgifter med hjälp av vad som står 1. En nolla framför där. Det är för information 1. Den blå cykeln står närmast till vänster om den vita cykeln. Ja, men det säger jag väl direkt. Att med en sån mager information 2 kan jag inte lösa uppgiften. Så jag nollar den direkt. Då är frågan om jag med hjälp av information 2 kan säga vilket av dessa fyra olika alternativ som är det möjliga. Ja, det kanske jag kan. Först, den blå cykeln står närmast till vänster om den vita cykeln. Ja, det gör den här. Så den funkar. Nästa då. Den blå cykeln står närmast till vänster om vita cykeln här. Ja, men det gör den inte. Den står längst bort till höger. Här står den blå cykeln till vänster om vita, men inte närmast till vänster om vita. Så det funkar inte heller. Och här står blå cykeln inte till vänster om någonting alls. Så den funkar inte heller. Så det är bara ett av dessa fyra alternativ som svarar mot villkoren i både 1 och 2. Därför är rätt svar att vi kan lösa uppgiften med 1 tillsammans med 2. Rätt svar är C.
Uppgift 24. På en låg- och mellanstadieskola finns det flickor och pojkar. Flickorna 39 och fler än pojkarna. Hur många elever finns det på skolan? Detta är en fyrfältsuppgift som vi har på nästan varje prov. Jag ritar upp en fyrfält här. Jag nöjer mig med en här för det känns så väldigt magert allt som står här. Så där, det finns flickor, det finns pojkar, det finns ett mellanstadium och ett lågstadium. Så skriver jag in här då i varje ruta hur många barn som finns i den rutan. Och jag summerar här då. Och hit så kommer jag då att få sätta ett frågetecken. Det här är det vi frågar efter. Hur många barn finns det totalt på skolan? Information 1 säger att det finns 53 fler elever på lågstadiet än på mellanstadiet. Då kallar jag mellanstadiet för M. Och då är det 53 fler här. Och detta säger vi kan ju inte svara på frågan hur många barn som finns i skolan. Information 2. Jag glömde att skriva upp det här, att flickorna är 39 fler än pojkarna. Jag skriver att pojkarna är P-stycken och flickorna är P plus 39. Det var information om det. Ur det här ser man att det måste finnas väldigt många kombinationer av data här som stämmer med villkoren här. Till exempel om vi har en lösning här som fungerar så måste ju då det också bli en fungerande lösning om vi ökar varje ruta med 1. Jag tittade på information 2. På lågstadiet finns det lika många pojkar som på mellanstadiet. Ja, så på mellanstadiet finns det då P genom 2. Och på lågstadiet P genom 2. Jag ser väl fortfarande att om jag har en lösning här så har jag en annan fungerande lösning ifall jag ökar varje ruta med en elev. Därmed kan jag säga att det går inte att svara på uppgiften. Inte ens med de båda påstådda. Så rätt svar är E. Jag föredrar alltid att lösa fyrfältsuppgifterna med att jag verkligen ritar ett fyrfält. Och jag brukar komma fram till rätt svar. Här är det slags rätt svar, att det inte går att svara på frågan. Men jag kan ju visa här hur man kunde ha löst uppgiften med vanliga ekvationer. Det finns 4 stycken variabler här. Flickor på mellanstadiet. Pojkar på mellanstadiet, flickor på lågstadiet och pojkar på lågstadiet. Det är 4 okända. Och det vi frågar efter det är vad summan av dessa 4 är. Hur många ekvationssamband kan vi hitta här? Flickorna är 39 fler än pojkarna, det är mitt första. Det är 53 fler på lågstadiet än på mellanstadiet. Det är mitt andra samband. På lågstadiet finns det lika många pojkar som på mellanstadiet. Det är mitt tredje, lika många. Jag kan alltså göra 3 stycken ekvationer här. Jag har 4 obekanta. För att lösa ut 4 obekanta behöver jag 4 stycken ekvationer. Det har jag inte här. Så genom att räkna antalet möjliga ekvationer kan jag också säga att det inte går att hitta en lösning. Hur som helst, rätt svar det var E. Uppgift 25. Är xy mindre än 25?
När vi har två informationer här då. Jag tänker för den andra. Y2 är lika med 400. Den ger oss att Y är lika med plus eller minus 20. Vi får inte glömma att det finns en minuslösning också. Men det här kan ju inte svara på frågan. Därför att vi vet ju just nu ingenting om x. Så därför kan vi inte säga om xy är mindre än 25. Så jag nollar där då. Så. Information 2. 0,5 mindre än x som är mindre än 1. Ja, det kan ju heller inte svara på frågan om xy är mindre än 25. Därför att tvåan ger ju ingen information alls om vad y kan vara för något. Så det nollar jag. Då är frågan om ettan och tvåan tillsammans kan svara på frågan. Ja. Antag att y är minus 20. Och så är x då mellan en halv och 1. Det betyder att produkten kommer att vara någonting mellan minus 10 och minus 20. Antag nu då att y är plus 20. Då kommer produkten att vara någonting mellan 10 och 20. Alltså positiva värden. I alla de här fallen så är xy mindre än 25. Dessutom är svar på frågan ja, men det är inte det de frågar efter. Så rätt svar det är att vi kan svara på frågan med 1 tillsammans med 2. C. Vilken area har rektangeln A, B, C, D? Vi har i rektangeln också en diagonal AC. Och jag har redan täckt för information 2. Diagonalen AC är 10 cm, får vi veta i ettan. Kan vi utifrån det räkna ut arean? Nej, det kan vi inte. För det kan ju vara en rektangel som är så här väldigt utsträckt, men det är 10 cm. Eller det kan vara en rektangel som närmast en kvadrat. Så ettan kan inte svara på frågan. Så det blir 0. Tvåan, längden av sidan BC är 3/4 av längden av sidan AB. Detta är alltså en egyptisk triangel. Den som vill kan läsa på min mattekortis om egyptiska trianglar. Här är i alla fall så att det finns ingenting som slutar med en måttenhet. Så det går absolut inte att säga vilken area den här rektangeln har utifrån informationen i 2. Nu kombinerar jag 1 med 2. Nu vet jag att den här sidan är 10 cm. Att den här är 3/4 av den. Nu har jag två sätt att räkna på här. En är att jag faktiskt kan min mattekortis om egyptiska trianglar och vet då att en sådan triangel är 5/4 eller om jag multiplicerar den 10/8/6 och så vidare. Man lär sig känna igen de här proportionerna 3/4 och här har vi då 10 cm, det måste vara 8 cm och 6 cm där. Det är inte så viktigt hur långa de är precis. Det viktiga är att de är definierade entydigt. Och det är de. Så vi kan ge arean av den här rektangeln direkt med 1 och 2 tillsammans. Så rätt svar blir C. Men om man nu inte är tränad på de egyptiska trianglarna,
Då har man i alla fall två vägar att gå. Man räknar ut hur långa sidorna är. Eller man litar på att det måste finnas en lösning utan att jag räknar fram den. Om jag ska göra en lösning som är otroligt säker på att den är korrekt, så får jag väl ta och räkna ut det hela då. En sida är 3x i kvadrat. Nästa sida är 4x i kvadrat. Och det blir då 10 i kvadrat. 9x2 plus 16x2 är lika med 100. Jag tar lite snabbt här att 9 och 16 blir 25 ihop. Jag dividerar med 25. Det blir 4. Så x2 är lika med 4. X är lika med 2. Och då vet jag att sidorna är 3 gånger 2 och 4 gånger 2. Nu har jag sidorna klara. Och då vet jag hur stora arean är. Men för länge sedan var vi framme vid att rätt svar är C. Uppgift 27. Och det är den här uppgiften som jag gjorde ett räknefel på. Jag ska komma till det. X större än 0. Vilket värde har x? I ettan vet vi att 3x minus 7 är 5. Och i tvåan att x2 plus x är lika med 5x. Jag täcker för tvåan. Och utgår från information 1. 3x minus 7 är lika med 5. 3x är lika med 12. Ger att x är lika med 4. Så vi kan svara på frågan med hjälp av ettan. x2 plus x är lika med 5x. Jag kan skriva så här att x2 minus 4x är lika med 0. X gånger x minus 4 är lika med 0. Och jag har ju då två lösningar. X är lika med 0 eller x är lika med 4. Och så svarar jag då att information 2 är inte tillräcklig för en lösning. Jag fick ju 2. Och då hade jag ju glömt det som står överst. Att x är större än 0. Så det är alltså bara en enda lösning, x är lika med 4, som stämmer med information 2 och det som stod i information 0. Men när jag kom hit fram till uppgift 27, då var jag lite trött. Jag slarvade. Jag läste inte uppgiften högt för mig själv, utan jag koncentrerade mig på uppgift 28 som ser betydligt jobbigare ut och slarvade igenom detta. Och fick alltså ett fel. Ett så typiskt slarvfel. Nu har jag korrigerat det där, så att nu vet jag att rätt svar det är D. Vi kan svara med information 1 och information 2 var för sig. Uppgift 28. En lite lång uppgift. Jag ska också tala om hur man tränar för högskoleprovet. Det handlar inte bara om att kunna svara rätt. Det innebär också att ha kraften att orka svara rätt när man kommer fram till uppgift 28. Högskoleprovet är en konditionstest såväl som det är en kunskapstest. I uppgift 28 har Signe en sexsidig bilderbok med bilder på sex olika djur. Boken har en framsida, en baksida och två uppslag. Och det är en bild på ett djur på varje sida i boken och på bokens framsida är en hund. På vilken sida är katten? Ja, jag får väl rita upp hur en bok ser ut. Med sidorna. Vi har en sida som är 1, det är framsidan.
Sen har vi två sidor, 2 och 3, och de utgör ett uppslag. Sen kommer sidorna 4 och 5 som utgör ett uppslag. Och sen kommer sida 6 som är baksidan. Och så vet vi här då, i information 0 säger vi att vi har en hund på första sidan. Ja, då får jag börja med information 1. Så. Katten är på samma uppslag som räven. Så där eller där. Ingen av dem är på sidan 6 då. Fåret är närmare framsidan än vad katten är. Nu vet vi att katten och räven är på samma uppslag och att fåret ligger närmare framsidan. Det måste ju betyda att vi har katten och räven på det här uppslaget. Jag sitter en ring runt omkring, så där, en ring runt omkring så här, för att markera för mig själv att jag vet inte vilken ordning de två är. Jag har ett får här då någonstans. Ja. Utifrån detta kan jag inte svara på frågan, så information 1 ger inte mycket. Så. Jag täcker för information 2. Okej. Nu ska vi se. Fåret är på samma uppslag som geten. Katten är närmare baksidan än vad geten är. Både räven och älgen är längre bak i boken än vad katten är. Detta bör alltså betyda att får och get är framför katten. Jag vet inte vem som är längst fram av dem. Räv och älg, de är längre bak än vad katten är. Ja, du täckte in sidan 1, sidan 2, sidan 3. 4, 5, 6. Räv och älg, de är ju längre bak. Enda jag får att gå ihop med det är att räv och älg, de får dela sig mellan 5 och 6. Och då är det bara sidan 4 som är kvar. Och det måste vara en katt där då. Så jag tycker det här slutar med att vi vet väldigt lite om vad de olika djuren är. Det är bara hunden och katten som vi kan sätta på rätt plats. Men det var det du frågade efter. Så att vi kan svara på frågan med information i 2. Ej, den 1. Så rätt svar det är B. Tack för att du tittade så här långt. I uppgift 26 var jag inne på egyptiska trianglar och med den kunskapen gick den ju att lösa på någon sekund bara. I beskrivningen av den här genomgången lägger jag ut en länk till min genomgång av Pythagoras sats och egyptiska trianglar. Tack ska du ha för att du tittade så här långt. Hej då!